Alla blå luggor jämte GG och välkomna till en ny video. Och det här är på andra kanalen, okej? Okay? Och jag tror de flesta av er redan vet varför den här ligger på andra kanalen. Men jag gjorde en post på Instagram om det. Och det är nämligen så att jag vill fokusera på att lägga upp mer sällan på första kanalen. Men varje video där kommer vara episk. Och allting som jag tycker är lite mer gameplay hamnar på andra kanalen, som blir typ gamingkanalen egentligen. Så allt från FIFA till Fortnite till Apex till Gangbeast till allting däremellan kommer fortfarande komma upp här. Och sen kommer de bästa av de bästa, de finaste videorna som verkligen liksom tar tid att göra, som man inte kan göra så ofta, de kommer komma på första kanalen. Så gillar ni alla typer av spel, då prenumererar ni på den här. Gillar ni bara liksom typ så här fotbollsvideos och så FIFA-video någon gång ibland, då kan ni se första kanalen bara. Men så att ni fattar varför. Idag ska vi fortsätta spela Foot Champions. Vi har 8 vinster och vi har en hel del förluster. Ni kollar på rankinglistan här. Vi har 15 matcher kvar. Vi ska försöka mata så många vi kan. Vi kör typ 3 stycken i den här videon. Och så ska jag försöka göra några såna här videos idag, som jag sen kommer släppa under veckan. Så ni får jättegärna droppa like på det här om ni tycker om det. Och sen om ni tycker det är en fin idé att göra på det här sättet. Vänta, fick vi en rage quit sista? Det fick vi, okej, då behöver vi inte det. Om ni tycker det är en fin idé av mig att göra på det här sättet med mina videos, att köra mer på andra kanalen, allting som inte är så som jätteredigerat och genomtänkt och så vidare, utan bara liksom bara mata upp här. Och jag menar, ni måste inte prenumerera heller. Ni kan bara gå in och kolla på kanalen någon gång ibland om ni vill se någon draft eller se någon liksom weekend league någonting. Vi möter för övrigt ett italienskt lag. Det ser decent ut, verkligen. Men det är ändå inget superlag. Jag menar, vanligtvis kan man komma upp mot riktiga beastiga lag i weekly. Jag kollar så allting ser bra ut här. Det där är 185 rated för övrigt. Men vi gör så, jag kommer klippa typ målen och så vidare. Så nu kör vi. Man vill ju inte hamna i en kickoff glitch, så är det ju. Och jag hoppas inte att man kommer spela med för mycket delay. Man känner direkt, ja det är lite grann. Jag hoppas det spelet vänjer sig. Man kommer in i det, okej, här då. Jag hoppas att han går, det gör det, han är förbi också. Kolla, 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 kolla. Ja, vi kan vika inåt, vi kan skicka den. Till och med för Cavani kan ju. Okej, här då. Där dock. Ah, det där är ju det där. Det där. Han plockar ner den. Han skickar den. Åh, vi har bra tryck. Vi har riktigt bra tryck. Åh, Cavani. Cavani. Den här måste du ju nicka på. Let's go. Vi har 1-0. Edison. Cavani. Mannen vi hatar. Som, alltså, inte hatar så. Men han gör så mycket fel på planen. Han är så dålig och ändå gör han så mycket mål. Det är helt fascinerande. PSG spelar snart Champions League. Förhoppningsvis får han en upgrade när de dänger United. Och då kanske han kan bli ruggigt beastig. Alltså vi väntar in, om inte annat så gör vi lite coins på honom innan vi byter ut det. Cavani dock, 1-0. Underbart. Där dock. Ja tack. Cavani, nej. Cavani, nej. Nu då, nu då. Nu då. Där ja, ah, okej, okay, nu. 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 Bam! Och där har vi 2-0. Cavani! 2-0! Han gör mål igen, jag säger ju det. Nu får han nästan rulla in den i öppen bur. Men, fin spel dock. 2-0 innan halvlek. Den är ändå viktig. Nu är det ju inte världens svåraste match. Men det är skönt att få en sån match nu när man droppar då första gamet för dagen. Jag menar, tid för uppvärmning, det har man ju inte liksom. Det är ju bara rakt på om man ska hinna med 30 matcher liksom. Jag vet fortfarande inte ens om jag kommer hinna det. Här dock, Cavani! Oj, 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 oj! Bam! Ja, ah, okej, okay, det är offside, ja. Men det är lugnt. Det här är lunchlåda 1, alltså. Det är inte lugnt, nej. Det är mål. Det är 2-1. Immobile. Okej. Okay. Det där är ju inte det man räknar med riktigt. Men, det löser sig nog. Här då? Mbappé? Ah, dåligt. Nu då, Mbappé. Nytt försök. Nej, okej. Okay. Kondogbia vill passa sig själv istället. Det där är inte. Här dock, här dock, här dock. Här dock, och yay, vi har 3-1. Lite flytmål måste jag ändå säga i 72 där, att den går in. Men Mbappé, det är fin klapp innan, bara sapp, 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 sapp. Och det är mål. Vi har 3-1, nu är ju den här matchen. Det finns inte en suck att tappa den. Nu då, Mbappé har ju ytor. Han har ytor, han har ytor, han har ytor. Han gör bort honom, han gör bort honom. Han gör bort en till gubbe. Han har bollen, han släpper upp den där. Kondogbia. Vart tar vi gubbarna liksom? Är vi Neymar? Ah. Bam. Är han snabbare? Cavani. Kom igen då. Det är han. Och bam. Cavani hattrick. Vad är det liksom? Vad har han för drömstart på den här videon? Och där vinner vi första matchen. Vi kastas rakt in i nummer 2. I match med nummer 2 möter vi definitivt ett bättre lag. Okej. Salah Mané.
Kevin, Zlatan helt utan kemi. Kör han Bane som vänsterback, det är ändå respekt till 110%. Ja, jag tänkte GG, jag vill ha en seger till. Det var fint med två raka segrar, men Zlatan utan kemi, det är udda idé. Men det kanske är ett vinnande koncept för honom, vi får väl se. Inte en kickoff glitch, det händer ju inte. Nej. Alltså, akta Zlatan på hörna. Det är ju liksom så här. Nej, inte Varann behöver ju, ska inte sticka in i straffområdet med igen. Du måste nicka när det behövs, Varann. Där har han ju Lotto att han kommer runt med bollen alltså. Vinden, kingen. Bra. Nej, varför gör du inte La Croqueta? Ja, det där går ju inte in, så är det. Det är väldigt nära dock. Det var mycket närmare än vad jag trodde, men det ingår den ju inte. Bra, Varann, kingen. Här dock. Ja, tack. Ja, okej. Okej, let's go! Vi har 1-0 Team GG. Så ja, det där är så viktigt. Neymar rullar in den i bortre med en låg pressad. Underbart, han pausade också innan. Så, nu ska vi se, vad har han att komma med tillbaka liksom. Det här är helt klockrent. Bra läge, direkt från kickoff. Det löser vi dock. Det här är viktigt. Cavani, han är ju sugen, men Neymar däremot. Och där då, varför hoppar pajen över bollen? Nu är det jobbig kontring här, vi har bara backlinjen egentligen kvar. Alla andra hängde med. Men du, Mendy, du har ju pace. Du borde ju dänga Salah i ett sånt situation. Och det gör du också. Okej, vinden. Bra, gubbar. Fint. Åh, vad snyggt. Bam. Nej. Nej. Det är offside, va? Det är inte. Och det är 2-0. Let's go. Jag sa 2-0, för jag visste inte att det skulle gå in. Memphis. Pajen de Pajer 2-0. Underbart. Han får den alltså mellan benen på Ederson där. Vi har 2-0 i den här matchen. Precis innan halvlek här också. Skönt. Nu Cavani. Nej. Det är där dock. Är det mål? Let's go! Är det en Dombele? Jag hoppas det. Har han nummer 4? Det har han. En Dombele. Gör 3-0 efter 50 minuter. Nu borde matchen vara stängd. Alltså nu ska vi bara hålla det här. Cavani är sugen. Där ja. Pajen är sugen. Rullar till Mbappé som enkelt rullar in 4-0. Det är ju så fint. Vilken klack. Vilket fint mål. Kylian Mbappé går fram och bara så här, och där har vi ragequit också. Vi har 4-0 i den här matchen. Två matcher, två vinster. Vilket avsnitt. Sista matchen för avsnittet då. Vad ska vi se, vad möter vi? Möter, Bale och Neymar. Det är bra. Casemiro, De Bruyne. Okej. Stabil backlinje med Varann och Kalini. Jag behöver göra en ballroll. Ja, och det är... Okej, visst, första stolpen. Kickoff glitch. Vi har 1-0 efter en minut. Drömstart. Edinson Cavani löser det. Han får näta. Vad är det här för bra avsnitt, Team GG? Jag spelar mycket bättre än vad jag trodde jag skulle göra. Så är det ju till 110%. Det här är ju drömmen. Vi gör det ju bra. Det tror eller ej, vi gör det bra. Nu gäller det inte att spela för kaxigt på liksom, utan håll lugnet. Vi fick 1-0, men det är fortfarande som att det står 0-0 typ. Här kommer han dock. Edison. Där blir han ju trängd alltså. Där och nej, vi byter gubbe av någon anledning. Bra, Varann, du möljer. Där ja. Där ja. Nej. Det är så vackert spelat för Olleman. Du spelar ju FIFA på ny nivå idag ju. Vad är det här? Har du fått energi av att räcka Weekly League istället för bara att sitta och spela det? Det kanske är ett vinnande koncept att slänga upp de här avsnitten på andra kanalerna alltså. Alltså det här, det känns verkligen som det. Akta nu Neymar dock. Det känns verkligen som det. Vi hade ju då en stream som gick lite halvknackigt med liksom matcherna och sånt där. Vi kryssar mycket och sådär. Men det här ser ju lovande ut. Okej. Screening deluxe i domaren. Straff domaren. Yes, det är straff. Let's go. Okej, Cavani. Vi har straff. Viktigt. Jag ska testa något nytt på den här straffen idag. Jag brukar alltid placera med Cavani. Vi går på kraft nu. Det är 20 minuter in. Japp, han pekade. Då går vi andra hållet. Bam.
Och vi har 2-0, 20 minuter in. Edison Cavani, dubbelmålskytt igen. Vilket mål, vilket fantastiskt mål, Tim GG. Bra. Okej, nu är det bra kontringsläge för honom. Det här är farligt, Bale alltså. Han gör Mendy. Det är straff åt andra hållet. Skit också. Det här ska bli spännande att se. Okej. Vart? Han lägger där. Han lägger i mitten. Jag tänkte mitten. Jag vet inte varför jag tänkte mitten. Men 2-1 i alla fall. Jesus för honom. Den där. Nu. Oj. Nej. Tjonga nu. Bra. Iväg med den. Nervigt. Man vill ju ha 3 av 3. Vi byter ut Cavani. Vem? Och ut med Depay. Så där så kör vi in då Martial och Rodrigo. Bam. Vi behöver snabba pace yttrar som kan hålla boll. Nu om det är så att det blir pressat liksom. Så, 2 byten. Nu tar vi och håller den här matchen. Jag vill verkligen ha 3 av 3 i den här avsnittet. Det hade varit riktigt kul faktiskt. Hoppa. Bam. Let's go. 3-1. Så ja. Rodrigo kommer in, nätar dirr. Det där är så viktigt, Team GG. Det där är helt underbart att han får göra det där målet. Det gör så mycket för matchen att vi kan chilla ner lite grann. Bra. 2-1, 82 minuter. Typ så där. Mbappé. Sätter den vidare. Neymar. Där dock. Det där hade varit riktigt snyggt. Matchen är över, Team GG. Tack så mycket för att ni kollade på det här avsnittet. Jag kommer direkt nu sätta mig och spela in ett till. Jag kommer bara fortsätta spela matchen. Det är därför jag kommer ha samma tröja på min nästa avsnitt. Men om ni tyckte om det här, droppa en jättestor like på det. Som sagt, mycket videos kommer komma på andra kanalen. Och så kommer det riktigt, riktigt bra. Det här välproducerade, ni vet, komma på första kanalen. Så blir det tvär nice. Tack så mycket för att ni har kollat. Ella Blula, good game. Och booyah!